Nu är vi i Barcelona, ska käka orimligt många burgare. Häng med! Man ska inte vara rädd att bli kladdig när man käkar burgare. Du hade inga servetter, eller? Tror du min servett? Jag tog så din servett. Och det är läcker sås överallt. Det är väl så det kan gå ibland, som flickan sa. Hello, this is Joe Burger. Welcome to the Champions Burger in Barcelona. Ja, nu är vi i centrala Barcelona för finalen för The Champions Burger. För ett halvår sedan så var vi i Madrid på deltävlingen. Nu är vi så här på där allting avgörs. Ja, precis. Vi var ju väldigt nöjda då. Tänk hur bra det kommer vara idag. Eller hur? 24 ställen. Vi ska käka på 16 av dem, för de andra 8 har vi ju testat. Vänta, får ihop vatten nu. Ja, det ska bli mycket burgare. Och det är 2 svenskar, eller hur Marcus? Ja, precis. Ja. De 8 ställen som vi har käkat på så är det 2 stycken som är svenskar. Det är Rekas och det är Knifetown Burgers. Vi har bjudit in dem till den här festivalen för att vi tycker väldigt mycket om dem. Ni kommer få träffa dem senare i avsnittet. Där kommer bli kalas. Nu käkar vi burgare. Det är dags att käka på Bacarnal, deras Big Bang Burger. Bacarnal är alltså ett ställe från Madrid. De har en bondgård där de har sina egna djur. Både korna och grisarna till den här burgaren kommer från deras egen gård. Kolla in den här kladdiga skapelsen. Det är pulled pork, det är kött, de har rökt och sen stekt. Den är riktigt maffig. Jag ska bara se om stekytan håller för att den såg liksom nästan rå ut. Alltså, lite mer stekyta hade inte skadat, men smakmässigt så är det en riktig smocka. En riktig köttsmocka. Det händer väldigt, väldigt mycket. Om det är något de kan i Spanien så är det mediumstekt kött. Hjälp! Ska jag hjälpa till, eller vad säger du? Ja, men Tror du min servett? jag tog så din servett. You snooze, you lose, Celine. Vad mer kan jag säga? Vi rullar vidare. Vi rullar vidare. Allt här i familjen. Nu har jag fått in en burgare från Django. Jag ber om ursäkt om uttalet om det är dåligt. De finns faktiskt i Andorra. Så att jag prickar av ett till land på kartan och kan nästan säga att jag besökt dem nu. Jag är lite osäker på vad som är på början. Mest för att min skolspanska är ganska dålig. Så jag kommer kika lite här. 180 gram Black Angus. Provolone. Någon form av fondue i ett briochebröd, någon chimichurri också. Vi får helt enkelt se. Jag kan ju säga redan nu att brödet är väldigt mjukt. Jag känner ju liksom vart fingrarna har hållit den här början. Köttet smakar väldigt grillat. Och det är faktiskt inte medium utan det är ganska välstekt men ändå ganska mört. Men jag vet inte, jag får någon ton av dragon eller om det är någon annan krydda som jag inte riktigt förstår i samband med alla andra ingredienser. Vilket är lite tråkigt. Jag hade lite högre förhoppningar. Jag har lite svårt att liksom samla tankarna här mitt i allt, men jag säger så här, det smakar grillat. Nu rullar vi vidare.
köra dagens första burgare för min del i alla fall. Det är en bacon och cheeseburgare från Timesburg här i Barcelona. Nu ska vi se, det var glaserad lök, det var 3 lager bacon stod det, någon ost, Montreal-ost och baconäs. Det ser ganska trevlig ut, fint salladsblad, ja. Och man fick en liten sån här pinne till också, sylvass, den tar vi bort. Och så säger vi välkomna till Barcelona och ta första början. Den är väldigt trevlig komponerad. Löken är lite söt som bryter väldigt snyggt mot baconet måste jag säga. Och baconäsen som jag inte brukar vara så jättestor fan av är ganska göttig. Den är krämig, skön sälta, tar inte över för mycket. Men brödet, det är inte det här mjuka, fluffiga. De kallar det så här luftbröd. Airbread var översättningen här på menyn. Och det känns inte riktigt som luft. Det känns lite mer åt frallahållet tyvärr. Däremot väldigt gott kött, goda smakkomponeringar, en godkänd burgare och bra start tycker jag. Barcelona, kanske finns någonting bra här. Okej, då blir det dags för min första burgare. Vi har tagit den här från Antigua, Den här kommer från Antigua. Den har, förutom 45 dagars hängbarat kött, såklart, i Spanien, så har en beef jerky, om vi översätter rätt. Den har en saltad godaost och den har en tryffeldressing. Och den luktar jättemycket tryffel. Så att det här ska bli spännande. Ni ser att de har inte snålat någonstans liksom. Brödet är väldigt så varmt och skönt. Det är lite, hade det varit kallt ute så hade jag tyckt om att hålla i det. Så är det. Det hugger in. Oj. Ja. Du hade inga servetter eller? Beef jerky var en felöversättning, det är bacon. Ganska tunt bacon men bra smak. Köttet är super mjukt, det är ganska gott. Men allting smakar jättemycket tryffel och det är lite synd för att det är det är så här lite, vad ska man kalla det för? Det är den typen av burgare som man skulle kunna suga i sig ganska snabbt. Men nu blev det väldigt kladdigt och tryffel upp till armbågarna. Tyvärr, jag kan liksom inte riktigt prata om hur saker och ting smakar för att det här smakar tryffel. Det här är bara en stor tryffelgrej i handen. Gott, men inte riktigt vad vi var ute efter. Vi letar vidare istället. Har fått in en burgare från La Burguesa. Jag kommer inte riktigt ihåg vad den hade förutom bacon, pompin, ost. Jag tror att den hette smoky. Så jag räknar med att det är lite rökiga smaker. Men det är ju inte någon barbecue-sås så utan vi får helt enkelt se. Jag är såsig så att jag kör. Alltså första tuggan in, och så tycker jag faktiskt att den är god. Pompinnen ger en jättefin textur som den behöver. Och det kommer fram lite bacon. Jag tycker köttet nästan är försiktigt, vilket är jättetråkigt att säga i Spanien. Men jag är inte besviken heller. Alltså den här slinker ner snabbt. Den här restaurangen finns på 5 olika ställen i Barcelona. Så att jag kan bara säga så här långt in, det här är ett tips.
dags för festivalens hittills galnaste burgare från Tepuy. Burgaren hette Rabioso. Det är 45 dagars hängmörskött, bacon, någon provolone ostkräm och så har de alltså doppat burgarna i både Doritos och Takis. De här 2 majssnacksen. Det ser helt vilda ut. Vi fick dem delade på mitten och då är de jättemöra inuti. Det ska bli sjukt. Jag börjar med Dorito-burgaren. Det här är jättekonstig smak, men det är mycket smak och det är mycket köttsmak och det är liksom snacksmaken som man känner igen med mycket krämig ost. Det är riktigt rosa köttet. Det var Dorito-varianten jag käkade, nu blir det Taki-varianten också. Det här var riktigt kul. Det här är en stuntburgare som de är jäkligt bra på här i Spanien. Det med takin, man får syra, man får hetta, man får bra crunch, kombo med det hängmörade köttet. Riktigt fint. Det var jätteroligt faktiskt. Ska låta Sedin käka också, sen nu vidare. Äntligen får jag äta. Ja, det är bra stämning här i Barcelona. Så. Jag har fått en såsig burgare från Gotten. Inte förväxla med Gottham. Det var kött, någon pulled pork kanske, någon emmysås, pickles. Brödet är jättesvampigt, men det problemet har vi ju haft lite hela tiden här. Så att, jag får väl börja. Jag står bredben för det är verkligen läcker sås den här. Men det är mycket köttsmak. Tyvärr är den kall och då fick vi ändå en färsk från stekbordet. Så jag vet inte riktigt vad det är som kyler ner den så mycket. Jag har inte fått någon pickle för att den ligger i andra änden av början tydligen. Men köttsmaken är god, den är ganska punchy. Däremot gochujang-såsen är lite för smaklös för vad jag är van vid gochujang-sås. Och det är läcker sås överallt. Det är väl så det kan gå ibland, som flickan sa. Du vet vad jag är. Men köttet är fortfarande lite rosa i mitten, vilket jag uppskattar. Men det här är inte den bästa Kopia-burgaren, det kan jag säga. Men vi käkar väl upp och rullar vidare. Yes, då står vi här med en ny burgare i handen. Den här skönheten är från Bulgur från Brasilien. Jag testade deras burgare första gången 2018 tror jag i Rio de Janeiro. Och då tyckte jag de var faktiskt riktigt bra. Så det blir spännande att se om de håller måttet idag också. Det är typ den mest sansade burgaren här på festivalen. Det är liksom bacon, ost, pickles och en sås. Deras egna dressing. Det är ju en helt vanlig burgare. Så lite nyfiken på hur den håller sig mot resten av burgarna här. Vi tar ett bett. Det är en väldigt enkel burgare till fördel faktiskt. Man känner igen smakerna. De är lite försiktiga. Jag tycker till exempel pickle är lite tunn. Jag tycker baconet är lite tunt. Men smakerna sitter ganska bra där. Jag gillar det grillade brödet väldigt mycket. Jag skulle önska att de hade liksom mer salt och peppar på köttet. Det är lite så, ska man säga, anonym smak på det. Men annars är det en ganska trevlig, normal, enkel cheeseburgare. Kanske skulle jag dragit på lite mer dressing också, men det är trevligt nu efter att ha käkat alla tjockpucksburgare. Det var bra.
Yes, vi har besökt The Ranch Steakhouse och Smokehouse. Smokehouse, heter den så? Ja, jag tror det. The Ranch Smokehouse. Jag vet inte det. Eller hade jag fel? Du har rätt. Ja. Men vi ställer ner den här lite grann så att jag kan göra någonting med den. Kolla. Vi kör. En jävla köttmacka. Ja. 1, det är jättegott. Men 2, det var inte så bra som jag hade hoppats. Baconet är liksom, det är jättegott. Det är som bacongodis liksom. Köttet är mört, saftigt, det har en bra sälta. Det finns en rökighet i allt det här i och med att det var ju liksom flera grejer som var rökta. Emellanåt så får man en burgare som är bara så här, man bara wow, jag kan liksom inte leva utan det här. Den här skulle kunna vara det, men inte riktigt där. Jag vet inte riktigt varför jag tycker det. Brödet är ganska kompakt. Osten är lite seg. Det är liksom inte så här 100 allting. Väldigt bra jobbat. Jag misstänker att om man besöker deras restaurang och får en liksom helt nylagad är den här fantastisk. Nu är den bara jättegod. Med det så drar vi vidare. Det är dags för början på Folks Burgers. Den hette Folks 2.0. Det är en liten burgerrestaurang. De har 2 restauranger i Barcelona. Och de kör smashburgare. Det ser rätt schysst ut. Det är en 150 grams puck. Stämmer det? Det kan inte stämma. Det är två små puckar. Kanske 275 grammare. Så måste det vara. American cheese, ketchup, ganska klassiskt, lite ost. Brödet lite trasigt, men det hugger in. Mycket sötma, mycket sälta. Det är nästan det jag känner liksom direkt i början. Men en ganska schysst crust, schysst köttsmak. Men det poppar inte riktigt. Det är någon lökmarmelad som är boven i dramat. Det är lite dåligt på något sätt. Det är bara att liksom, jag hade kanske förväntat mig lite mer liksom, spännande smaker. Men liksom, okej börjare. Vi kör vidare. Burgare från Double Beer. Jag tror att de ligger i Barcelona. Det kollar vi upp och lägger här nere. Det är en såsig skapelse. Vi har inte lika såsig som vissa andra burgare här i Spanien, men det är ändå så att det droppar lite på skorna. Den ska ha pretzels, pickles, havarti, tryffelmajo, bacon. Jag är skeptisk, men vi kör. Jag trodde ju att den här burgaren skulle vara värre än vad den var. Den är faktiskt helt okej. Det är starka smaker. Både tryffel och havarti smakar ju väldigt mycket. Och varken pretzel eller pickle lyckas heller bryta igenom de här tunga smakerna. Så det är mest havarti och tryffel. Gillar man det, då är det här en bra burgare. Men det här är ingenting jag skulle rekommendera egentligen. Men det är dags att äta mer. Alright, nu har vi en riktigt speciell burgare framför oss. Det var vår kompis Joe som har designat eller deras egna burgarhak som heter Moflett Burger. Exakt, så ska vi säga. Han har ju designat den här burgaren, man har ju designat en hel meny. Det är det han har gjort. Ja. Och vad är det på den här, Marcus?
Ja, det enda jag kommer ihåg nu på rak arm, det är ju att det är karamelliserad lök och det är det är en sås som liknar MB-dressingen. Den är gjord på kimchi som bas. Precis. Och baconmarmelad. Och baconmarmelad, så exakt. det är smakrika saker och vi är redo att hugga in. Eller? Jajamensan. Satan. Om vi klarar av det här. Jäkla monster. Oj. Man ska inte vara rädd att bli kladdig när man käkar burgare. Skål! Wow. Här kom det hängmörd verkligen fram. Alltså. Det är exakt det här vi är ute efter när det kommer till hängmörat kött. Det nästan kittlas i halsen. Det är saftigt. Baconmarmeladen ger det här söta, också sältiga, tillsammans med den här lite nästan funky starka såsen. Den här var jättebra. Det händer otroligt mycket. Det här är ju lite, vad ska man säga, en fin måltid. Fast mellan bröd. Väldigt trevligt. Men det jag skulle kunna säga sammanfattningsvis, det händer sjukt mycket, men allting håller ihop perfekt. Ja. Allt är genomtänkt. Det här var riktigt bra. Upplevelseburgare. Nu kör vi vidare. Och det här stället utsätts till det bästa i hela Barcelona av vår vän Joe. Ja, Joe Burger Challenge. Det här stället ligger alltså utanför centrala Barcelona, ganska nära flygplatsen. Så vi får åka taxi en halvtimme hit, men förhoppningsvis är det värt det. Jag har en ganska klassisk cheeseburgare, jättefint bröd, superhärlig crust. Jag är pepp på den här. Och jag har en Bacon Me Crazy. Det är baconhack, det är karamelliserad bacon, majonnäs, karamelliserad lök och massa andra härliga smaker. Så jag är peppad på att hugga in nu. Skål! Den här är lite överraskande faktiskt. Brödet är jättefluffigt. Den här stekytan som är jättetilltagen, det gör inte så mycket för hela början är jättemjuk. Men det som är mest överraskande var att jag trodde det skulle vara väldigt starka smaker. Den här är ganska elegant till sin smakprofil, vilket jag inte alls trodde. Den här var jättegod. Det är jättelustigt att säga det, för att den här cheeseburgaren är också väldigt tillbaka, liksom, den är nästan lite avskalad i smaken. Jättehärligt bröd, jättegott kött, men ja, elegant var faktiskt jättebra ord. Den sticker inte ut jättemycket och den är ganska mjuk i smakerna, men väldigt, väldigt god. Vi tog lite härliga sides också. Det var mac and cheese och bacon. Vad heter det, Toby? Hjälp mig. Mac and cheese kroketter. Ja. Vi tog även risottobollar, buffalo bites. Och loaded fries, klassiskt med smält ost och hackat bacon. Jag menar, allt är nice. Jag gillade inte deras loaded fries så mycket. Jag tyckte att baconhacket passade bättre i burgaren. Det kan jag hålla med om. Men deras vanliga pommes var goda. Det här är ett schysst ställe. Det är jättebra. Kom hit, absolut värt det. Det gäller bara att man tar sig ut hit. Så, det känns bra. Första dagen. Första dagen klar. 14 burgare. Så ska vi se om vi kan bräcka det imorgon då.
börja med Fredrik från Knife Time Burgers. Vi på Burgers fick bli tillfrågade att bjuda in några av våra svenska favoriter. Och Knife Time är en av dem som nappade. Och vi drog ner till Barcelona. Ja. Men, och jag förstår att vi har alltså hyrt en truck här och som sourcat egna råvaror och återskapat er knivstaburgare. Allt på plats. Ja. Allt på plats. För den här ser verkligen ut som en burgare från Irenigheter, eller hur? Ja, men precis. Det är det vi har försökt. Ja. Och ändå likna burgaren hemma. Så kan du berätta vad som är på den? Det är chipotle mayo med rostad vitlök, rödlök, cheddar, bacon, jam och picklad paprika. Den är riktigt vacker måste jag säga. Jag tycker vi hugger in. Ja. Vi gör så här. Kaos. Och innan jag tar ett bett så kan jag bara säga att de spanska burgarna vi ätit här, de har 2 rätter med händerna. Den här är lite skillnad. Den här kan man hålla med en hand. Kolla. Den här är supergod. Säg inte bara som Karl Patriot. Ni har skapat de svenska smakerna i Spanien. Och det första jag tänker på, peppan. För det är typ inte bara någon peppar. Ja, det är det. Och nu bara, vi är i Sverige igen. Det är Knivsta. Det är lite varmt för att vara oktober, men vad fan. Det är så sjukt kul att ni är nere och liksom kan presentera den här början. För det här är ju något unikt faktiskt bland de burgarna vi har testat här. Med den här pepparsmaken, sammansättningen, smaken. Kör ni den här burgaren i Knivsta också? Nej, den här har jag hittat på nu. Men den kommer som månadens. Kul. I vilken månad? Det är väl november. Då har du några få dagar på dig att ta ett Knivsta för att käka den här. För den är faktiskt värd att moffa i sig. Vi ses i Knivsta igen då. Det gör vi. Utav festivalen. Ja, tack så mycket. Då är det andra svenska burgarhaket här på festivalen här i Barcelona, Rekas. Och vi står här med Mr. Rekas. Tjena. Kan du först och främst berätta om den här början vi håller framför oss? Ja. Det är briochebröd, 2 puckar var en 100 gram, cheddarost, karamelliserad lök, flera jalapenos, sen såklart vår egen majo. Men det ser verkligen ut som de här kommer direkt från Malmö. Det här känns ju som att komma hem. Vi hoppas att det smakar så. Så ska vi hugga in? Det tänker vi hugga in. Ja. Bon appetit, eller smak och måltid. Ja. Det är riktigt gott. Kan du säga det på spanska också? Nej. Inte jag heller. Nej. Jag får lära mig. Rekas-crusten finns där. Fan vad kul. Det smakar Rekas. Ja. Det är Barcelona, men det smakar Rekas, Malmö, Lund. Folk kommer fram och säger fan är det bästa burgaren de har ätit. Och folk som kommer från USA, de har ju kommit från hela Europa ibland. Så det känns riktigt bra. Vi är glada och stolta över att representera Sverige. Så vi kommer... Och vi är glada att Rekas så här. Så jäkla kul. Ja, nice. Grymt jobbat. Tack så hjärtligt. En burgare från Asado. De har restauranger både i Barcelona och i Bristol. Jag är inte helt 100 på vad den innehåller, men det är grillat kött med en ost som de eldade på slutet. Det är pulled pork tror jag, det är någon sås, det är pickles. Jag tror att det kan ha varit en lökmarmelad också. Jag är jättepepp, det är ett jättegyllene bröd. Vi kör.
Det är en god burgare, men som många burgare med pulled pork så tar fläsksmaken över lite grann. Så att jag får inte riktigt smak från köttet och jag tycker att såsen också inte heller riktigt tar plats. Det var mycket pickel, men jag tycker att den skulle behöva lite mer syra för att verkligen bryta igenom. Men grunderna är bra, brödet är jättefint. Köttet är lite lätt rosa på insidan, så att det är ändå en bra burgare, det skulle jag säga. Men jag ska äta upp, Toby ska få smaka också. Och sen så tar vi en till burgare. Nu står vi med en riktigt fantastisk skapelse från La Muralla. En restaurang som har lite, de finns lite runt omkring Valencia i första hand. Alltså det är hur mycket grejer som helst. Det är 45 dagars hängmörat kött, det är lagad cheddar, det är någon slags shoestring fries, det är en Pringles-sås och förmodligen ännu mer. Bacon såklart, det ser vi ju. Man måste få in den här och hattar hur den ser ut. Liksom. Ja, och sen så har de lagt med ett snötäcke med parmesan över dessutom. Jag tänker bara göra så här nu. Smaka Pringles. Ja. Men det är bra att du gör så, man vill inte få den här kexet-incidenten igen som är i Madrid liksom. Exakt! Det var exakt det jag tänkte på. Marcus är ett proffs här. Ja. Jag vet inte ens hur jag ska få upp den här, men ge mig en sekund. Jag tänker jag får hela processen. Åh herregud. Är det gjort för att äta med händerna? Så här, det var jättegott, men också helt omöjligt att äta. Nej, men baconet väldigt krispigt, gott. Köttet, du behöver nästan inte tugga, du bara mosar upp det mot gommen liksom. Parmesanen, chips, smaken, baconet, allt det här lirar i samma. Det finns liksom en viss sälta som lirar väldigt bra ihop med det här väldigt goda köttet. Två tuggar in, jag har sås, för att citera Celine, jag har sås uppe i Mumindalen. Men det var en väldigt god burgare. Vi fattar varför det har varit så mycket kö där utanför, varför folk har pratat om den. Superbra La Muralla. Vi ska försöka sanera oss själva och sen så drar vi vidare. Syns sen. Sådär, då har vi en burgare från Rico, ett burgarhak från södra Spanien. Och här på festivalen serverar de en burgare med tryffelmajonnäs, rökt bacon och parmesanbitar. Det låter ganska galet när man tänker på hur mycket tryffelmajonnäsen brukar smaka här och hur mycket parmesan kan ta över. Och rökt bacon brukar inte vara så anonymt heller, så det blir intressant att se om köttet klarar att lysa igenom de här smakerna. Väldigt fluffigt, härligt bröd, måste vi säga. Alltså början här i Spanien alltså. Om man ser varje smak för sig, det är ganska goda smaker, men tillsammans, alltså jag tycker inte de samarbetar så bra, för parmesan har en jättedistinkt smak och så kommer den här tryffelmajonnäsen som är ganska potent och de slåss om det utrymmet. Köttet måste jag säga har en väldigt god hängmörad smak, den är lite funky på rätt sätt, men texturen är faktiskt helt off, den är väldigt tuggig och lite seg. Jättetråkigt. Jag tror den här början, om man hade tagit bort någon, kanske tryffelmajonnäsen, kanske skalat ner lite på parmesanen och fått upp saftigheten av köttet, så skulle det ha varit en riktigt schysst burgare. Men nu, det händer lite för mycket, texturen är off, tyvärr. Det finns roligare burgare att äta här. Vi kommer nog äta upp nu och ta en burgare till, som vanligt.
burgare från Festin. Hamburgerrestaurang som ligger i Born-distriktet i Barcelona. Ett av mina favoritdistrikt faktiskt. Schysst smashburgare. Ganska klassisk. 2 tunna patties som de smashar riktigt hårt. Bacon, burgardressing, silverlök. Och potatisbröd. Det är ganska ovanligt. Det är mycket brioche här i Spanien. Men här är potatisbröd som är supermjukt. Jag är pepp. Det var riktigt gott. Jag tror att den här kommer verkligen tilltala svenska burgarälskare. För det är ganska rena smaker, ganska liksom klassiska smash-smaker. Jag är lite såld på den här faktiskt. Köttet är väldigt saftigt och lite rosa inuti fortfarande. Osten är nice. Jag gillar att de har amerikansk ost på det här stället också. Riktigt trevlig burgare. Vad glad jag blir. Hej Smash! Nu har vi käkat alla burgarna på festivalen, det är helt sjukt. Vi har gått från festivalen och vi är på Hideout Burger. Ett ställe som ska ha en av de bästa smashburgarna i hela Barcelona. Ja, är det så? Ja. Och det är lite roligt för att hela stället har en helt annan estetik än liksom de ställen som är vana härifrån Spanien. Inte bara smashburgaren utan hela viben känns annorlunda på något sätt. Den är lite så här modern. Ja, välkommen till Kalifornien, typ. Ja, men precis. Så kolla in de här burgarna. En rejäl smash patty alltså. Du tog en klassisk cheeseburgare va? Den här är superklassisk. Det här är liksom bara, det är ost, senap, ketchup, pickles och lök. Punkt. Och på min så är det bacon, pickles och deras hideout dressing ska vara lite spicy. Så det är lite kul. Så, och det är inte ofta man ser de här smashburgarna i Barcelona, så vi är lite peppade faktiskt. Precis, den har, det är jättesvårt att avgöra. Vi måste nog ta en tugga om det här är Skål, Marcus. Bra kanter. Alla smaker sitter ska jag bara säga för att vi ska börja med något positivt. Men den är ganska torr. Men jag tror den här början är bättre kanske än din. För det här spicy i såsen, det lyfter verkligen allting. Det här är ju superklassiska smaker. Man hör ju verkligen, eller man känner ju verkligen senap, ketchup, men allt det här som man vill ha i en cheeseburgare. Det händer inte jättemycket. Jag tror det var någon mer så här texturskillnad på den här. För det blir bara så här jämnmjukt. Jag trodde baconen skulle ge det här krispet. Men det händer liksom inte. Det är liksom bara... Det är bara en kompakt enhet liksom. Vi byter. Varsågod. Tack så God mycket. jul. Thank you. Fan vad härligt med en vanlig cheeseburgare. Jag förstår varför folk i Barcelona uppskattar den här smashburgaren.
Men vi hoppar in, vi har kört en massa sides. Vi kommer köra kroketter som kostade förvånansvärt mycket pengar. Vi kommer köra kyckling som ser jättekladdig ut. Och så har vi ett berg pommes frites framför oss. Pommesen är jättegoda. Kroketten däremot, de värda sitt pris. Jag tycker de var ganska nice. Jag tänker, du som har varit mycket i Brasilien, känner du igen smak och textur? Nej. Men de var goda. Men vi är väl nästan klara här. Ja. Vi checkar upp och sen går vi vidare. Som alltid. Nu har vi käkat alla burgarna på festivalen, det är helt sjukt. Så bra, jätteimponerad av hur The Champions Burger är organiserat, upplägget. Också superimponerad av de svenska gästerna som kom ner. Både Knifetime och Rekas presterade superduktigt. Bidrog med sina svenska smaker som kanske alla har sett i Spanien förut. De har gjort ett intryck, jag vill bara säga det. Verkligen, de har gjort ett intryck. På ett personligt plan, alltså jag älskar de svenska, men jag blev jätteimponerad av Tepui när de hade doppat i både ost och sen ett smakligt krossat chips. Galen burgare. Ja, absolut. Skulle vi se den i Sverige? Kanske inte, kanske i framtiden. Kanske i framtiden. Ja. Men min favorit, Monflett av våra kompis Joe. Alltså det där köttet han har tagit fram, den blenden. Ja, det var... Satan var nice. Och den här såsen, gochujang-såsen. Och förutom de som redan har nämnts, La Mirella tycker jag gjorde ett väldigt bra jobb. Jättestökig spansk festivalburgare med saker överallt, men smakerna satt. Så tack för att ni gick med till Barcelona. Det har varit en underbar resa. Jättekul att utforska burgarscenen här. Likea, subscriba, så ses vi på nästa resa såklart. Och säg gärna till vad vi ska åka härnäst. Ses! Ja.